Deckarförfattaren och översättaren Ulla Trente Palm är det, ord, rapporterar DN. Trente inledde sin karriär som författare när hon färdigställde boken Rosenkavaljeren, som hennes man Steg Trente påbörjat före sin det, ord 1967. Hon skrev sedan ytterligare böcker om romanfiguren Harry Friberg och ett antal andra böcker. Hon var också verksam som översättare av italienska böcker och höll i flera år skrivarkurser för blivande författare tillsammans med Kerstin Mats. Ulla Trente blev 83 år